Ja. Men ja, så här ligger det till nu, va? Min gode, trygge belay-partner här, va? Som tog ledcert för den här resan har ju gått och blivit invalid. Jajamän. Så vad jag har som backup är den här grabben som kanske har säkrat lite topprep på en gympalektion tidigare. Men ja, så vi tänkte dra ut och klättra idag. Och det ska bli sköj. Vi har kört bil ett tag nu. Men nu är vi här. Det är berg med snö där borta. Det är snöiga berg, det är gröna skogar, det är blommiga ängar, det är allt man vill ha. Såg bultfritt ut. Det känns som att det saknas en liten bit. Vi hittar några bultar. Och ett ankare. Där uppe någonstans. Vad det nu ska betyda? Varje led slutar med två bultar som är fastkedjade i varandra. Ah, okej. Okay. Som du hör så är det ju goda trygga händer. Egentligen kan man ju tänka så att så länge du har en hand på bromssidan repet så är allt annat sekundärt. Det är det enda som inte får ändras. Ja, nej men vi provar. Så jag kommer ju ge mig upp här då, så allt eftersom får du bara mata ut rep till mig. Ja. Jag kommer faktiskt ta nästa härifrån också. Jag står ganska bra. Så rep till mig. Tackar. Så nu kan du börja fira ner mig. Ha? Nice. Den här tror jag du kommer gilla. Det här gick bra. Ja. Jag känner mig skitbra. Ja. Fucking motherfucker. Okej. Ja, vi fortsätter så i alla fall. Jamma. Åh, jättej! Snyggt! Åh, det där greppet! Sådana får man inte i Göteborg. Ja, alltså, sån här gammal telefonlur. Man kan ta runt hela, liksom. Och så en handjam. Ska bara kolla att det inte är några skorpioner i spräckan. Den trackar mig, vet du. Ja, okej. Ska man förstå hur man tar sig upp här då? Den kändes ju väldigt stabil, men frågan är om man vill lägga sitt liv i den. Ja, jag ser den. Coolt. Tack. Den andra. Fan, det är inte en kort bit till nästa alltså. Okej, jag försöker klippa. All right. Jag är fast. Whew.
Ja, här har de den typen, ja. Vad har jag med mig? Borde vara lugnt. Ge mig lite slack! Nej, fy fan vad mäktig, jag ska fan stå och kolla lite på utsikten. Ja, jag tänker inte vara så cool som du var. Nej, var inte det. What the fuck, dude? Snyggt! Kom igen, snyggt! What the fuck? Nu blir repen lite konstigt runt nacken. Snyggt! En bit upp i buskaget där har du en grym ljugg. Se om du kan nå den. Du kanske är lite kortare än mig. Ja. Kom igen. Fan vad fint. Det blir en ganska stor pendelsfall med tanke på quickdrawn där, ser du. Ja, får du loss sen. Alltså. Det här, ni era jävla möppar. Det är inte för de dåliga. Ja, det ser lite bökigt ut. Yeah. Nej. Jo. Maxad dag alltså. Inte lika maxad som lördagen. Ja, men lördagen var ju ett annat. Lördagen var ju helt jävla bakad. Ja, nu framgick inte det kanske så jättebra. Men de där korna gick just över vägen, det var trevligt. Ja, det känns i ens fötter nu alltså.